Så kör nu. Vad ska jag spela? Halleluja. Spela. Halleluja. Okej, vi kör halleluja. Hallig Julia. Det här är bättre. Okej, vi kör den. Det roliga ting är inte sant. Det finns en gas. Vill du sitta eller? Jag får inte vara i närheten av dig längre. Det är inte så. Jo, det vet du gubbe. Har inte du gått och lagt dig en gubbe? Jag har varit lite slagigt. Har du? Ja. Vadå då? Ja, de tittar snett på min mamma. Tänk, jag handskar ska alla om man tittar snett på min mamma. Ja. Sa du inte att du kände mig från engelska? Det säger mig då, nej, då backar de allihop. Det vet du gubbe. Hey man, man, man. Det vet du gumman, det vet du. Hej gumman! Kompis! Vi har lärt gumman nu. När han kom hem till frugan, tjena man, nej! Ja. Det vet du gumman. Ja. Ifall ni funderar om det. Tate, ja. Lever du? Ja. Ja. Det vet du gubben. Det vet du. I think about you, baby. And I dream about you all the time. I'm here without you, baby. Ja, det är trevligt. Vi är jävla duktiga, liksom, får jag säga. Även om det är kört motstånd. Man känner att han har lärt upp det. 3, 2. Det är inte så nära. Det är inte nära. Dream about you all the time. Det vet du gubben. De är från Norrköping. Nej, de är från Söderköping. Det är små som har sett detta. Den är fin här. Men jag kan det inte så bra. En är från Sörping. Fan, det är en låt, jag lovar du kan. Det är med Mr. Big. Mr. Big. Och de sjunger så här. Det var Tyskland 94 och jobbade. Fan heter det? Vad heter den här låten? Talar om ingenting, jag var i Tyskland och jobbade 94. Vart du än går. Ja, men... Stiftelsen. Wherever you I feel it in my finger. Gamla tragslåt var det också. Men kan du ingen... A love is all around heter han, tror jag. No, love is all around. Ja. Men jag vill att du ska sjunga How to Say Life. Men jag kommer inte ihåg. Alexi, Total Eclipse. Total Eclipse of Heart. Det är bara något här. Lyssna nu. Där är den! Ja, visst är den. Totally. Det är den. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your face. Du var på den. Det vet jag inte. Ja. Men vad fan i helvete. Totally. Där är den. Och där är den. Turn around. Jag kan inte mer. Jo, Vänta, hur går versen nu igen? Since it down is just so nice politely back to you. And I need you more than ever. And if you try to hold me tight, I will be singing. Lyssna då! Här har den. Sen är det bara dun dun. Ja, vänta då. Lyssna nu.
Jag kan inte spela in en ny video. Jag måste kasta. Pussa kameran. Nej, det går. Det går. Jag kan pussa dig. Kom då.